Nästa. Vi har ju A där. Här är pi. Vad är pi då? Är det 30. Och sen q är ju negativ 64. Så har vi x är lika med. Vi har negativ 30 genom 2 plus minus roten ur. Vi har 30 genom 2 upphöjt till 2. Så tar jag minus negativ 64. Så har vi negativ 15 plus minus roten ur. 15 upphöjt till 2 är 225 plus 64. Det blir det. Negativ 15 plus minus roten ur 289. Och jag vet inte vad det är. 17 kanske. Vi får se om det är sant. 289. Ja, det var 17. Så negativ 15 plus minus 17. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med negativ 15 minus 17. Som ger oss negativ 32. X av 2 är lika med negativ 15 plus 17. Det är 2. B nu då. Så har vi PR som vi har sagt. Om det finns ingen, det ska vara 1. Som är negativ 1 där. Q är ju negativ 20. Så har vi x är lika med negativ och sen negativ 1 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 1 genom 2 i kvadrat subtraher med negativ 20. Så har vi negativ negativ, det blir bara en halv, det blir positiv. Så har jag en fjärdedel plus 20. Om vi förlänger det med 4, så har jag en halv plus minus roten ur. 80 plus 1 blir 81 genom 4. Så vårt x nu är en halv plus minus 81. Då blir det 9 roten ur av den. Och sen 4 är 2. Så x sub 1 är lika med en halv. Så tar jag med 9 halv. Så har vi negativ 8 halvor. Så har vi negativ 4. X sub 2. Så har vi en halv plus 9 halv. Och då har vi 10 halvor. Så har vi 5.